Hejsan och välkomna tillbaka till ännu en vlogg här på kanalen. Idag har jag en större grej på min att göra-lista och det är att jag måste plantera om alla mina växter. Jag har ju nämnt det innan, men typ alla mina växter är så här halvt döende och jag har haft 3 stycken tror jag som totalt har dött för att deras jord är så jävla dålig. Jag har typ fått mögel i vissa växter och det suger och de har liksom totalt dött och det är flera som liksom så här inte mår bra, så jag måste verkligen plantera om dem, köpa ny jord och ja, ge dem lite kärlek, för annars kommer alla dö. Och det vill jag inte. Jag ska göra mig lite lunch i alla fall innan jag ska åka och köpa jorden. Jag vet inte riktigt vad jag ska köpa jord. Granngården kanske. Jag tror det är typ där jag alltid har köpt innan. Alltså vi har så mycket mat. Vi skulle egentligen bjuda på middag och frukost dagen efter och så här. För några dagar sedan, så jag hade handlat allt till det och jag hade köpt så här extra mycket bröd, så vi hade frukost och grejer. Men sen så var vi tvungna att ställa in det tyvärr. Så nu har vi så här asmycket mat, för vi handlade också mat som vi själva skulle äta nu i helgen. Och sen handlade vi mat till nästa vecka till att göra matlådor. Så nu har vi så här asmycket mat som behöver ätas upp. Jag försöker ta av de här hörnekakorna så att, för att det blir ändå gammalt ganska snabbt. Vi kör lite smör över hela. Sen så har vi lite ost här. Alltså de här påsarna är så bra för att man kan så här stänga igen dem. Man har alltid någonstans att ha osten. Jag tänker att jag gör så här halva mackan så kan jag vika ihop den sen. Jag har lite grönsaker här från salladen som vi åt igår. Så jag tänker, det kan jag lägga på. Jag har sån himla craving på grönsaker just nu. Sen har vi det bästa som någonsin har hänt. Aromat. Tar det lite på så här. Så tänker jag att jag viker den så här så att det blir liksom en sån här liten grej. Eller liten och liten, men fan största macka jag sett. Ska jag köpa denna kanske? Blomjord. Jag har byggt upp en liten station här. För att jag tänkte att typ golvet är väl lättast att sitta på. Men för att inte jorden är allt för mycket så har jag klippt sönder en påse och lagt ut. Vi har jorden där, vi har en påse där. Jag tänker att jag ska slänga den gamla jorden i. Så förhoppningsvis så blir det inte jätteskitigt här. Det är ju i princip alla växter jag har som behövs planteras om. Så jag har att göra så att säga. Vi kanske ska börja med de här borta. Så checkar jag av dem liksom. Denna ska jag göra om. Så får de stå här lite så. De ska jag inte plantera om. Jag har den och en till palettblad som är ganska nya. Så de behövs inte. Men annars är det typ alla förutom den och en till. Det här är mycket att göra. Jag hade ju världens intresse för växter ett tag. Jag blev verkligen besatt. Och den besattheten har ju försvunnit en del. Jag är inte lika intresserad och det bryr mig inte lika mycket om mina växter längre. Men jag vill ju fortfarande att de ska liksom må bra och inte dö. Ska jag lägga läkarkulor? Jag måste lägga, de här hålen är ganska stora så jag måste välja ut så här stora som jag kan lägga för hålen så att det inte ramlar ut. Och den här, jag ska plantera om. Det här är en ampelilja. Och det är ett jättestort tips om ni har katter. För att väldigt många växter är giftiga för katter. Så om man har katter så får man vara väldigt försiktig med vad man köper för växter och har för växter. Den växten som står här är faktiskt giftig. Men de har jag på ställen där katterna absolut inte kan komma åt om de hänger liksom i taket. Men annars allt annat är liksom safe för katter. Och ampelilja är jättebra för att de tycker om att äta på det. Det är typ som kattgräs fast större.
Och det är också alltså ganska bra för katter att tugga på gräs och så. Så det är tips. Jag tror att båda de här ampelillorna som jag har kvar nu har jag så här, jag tror de är så här uppväxta från sticklingar som jag har tagit på andra ampelillor. För av någon anledning så är jag ganska bra på att döda ampelillor. Jag vet inte hur riktigt, för att det ska vara typ så här de lättaste växterna att ta hand om. Det ska typ vara omöjligt att ta död på dem. Sådär, då har vi en som är färdig. Nästa som vi har här är den här elefantöra. Den här har jag haft jättelänge. Men jag känner att jorden behöver bytas faktiskt. Jag ska faktiskt göra så att jag lägger i alla. Jag har inte haft det innan, men jag känner att jag typ behöver det, för att det blir typ så himla uppstoppat med vattnet. Eller alltså vattnet lägger sig alltid i botten liksom. Jag har haft så mycket problem med flera växter som typ har ruttnat. Jag har sån här perlit, eller vad det heter, som man kan blanda i jorden också, men helt ärligt, jag orkar inte hålla på med det. Jag har faktiskt inte märkt särskilt stor skillnad det heller när jag har använt det. Så var snälla, du behöver inte vara i jorden. Åh nej, nu bröt jag av en bot. Fuck. Det här är nu typ en av mina så här favoritväxter, liksom estetiskt. Vis. Jag tycker de är väldigt fina. Då kommer vi till en sån här som är giftig. Alltså det här känns ju som att den här typ har totalt ruttnat sönder. Alltså jag funderar lite, det har funkat med flugor, jag funderar lite på att bara typ slänga hela. Det här är originalet och jag har tagit sticklingar på den, så jag har två andra. Här har vi de två som liksom har varit sticklingar till den där första som ni såg. Och den här mår ju inte bra. Den där däremot mår ganska bra. Här behöver jag ju ta bort massa dött liksom. Och den här jorden är ju också helt död. Den är liksom, alltså det är typ fuktigt, men den tar inte upp vattnet. Och då är det inte bra. Så jag skulle så här ta bort liksom det döda innan. Men så jag var typ inte orkat, för de här hänger liksom. Som sagt, de här är giftiga för katter, så jag vill inte ha de här framme på ett, alltså så att de enkelt kan komma åt dem. Så de här hänger. Och det är så jobbigt att ta ner dem. Så då blir det liksom bara så att jag inte rör dem. Alltså jag tror faktiskt också jag kanske hade behövt ha en lite större kruka. Så jag försöker vara jätteförsiktig. Alltså det är därför jag så här lite har gett upp på också så här växtomhändertagandet, för att jag har inte riktigt tålamodet, och jag, alltså jag vet inte, jag tycker inte riktigt om att sitta och pilla med såna här saker, för det är typ som, ni vet, när så här smycke, alltså det är inte konstigt att den här inte mår bra, det är typ bara bark, det är ju knappt jord. Nej, men ni vet när så här smycke trasslar ihop sig och så ska man försöka få upp det, och det är så jävla jobbigt. Så är det med rötter liksom. Och jag hatar det. Jag hoppas att den här jorden är bra, för jag har faktiskt aldrig testat den här jorden innan. Jag brukar alltid köpa alltså granngårdens typ egna planteringsjord. Men det här var faktiskt blomjord från ja, något Hasselfors. Färdig! Och sen har vi denna här som helt klart mår mycket bättre. Jag ska byta jorden på denna också. Det är helt klart lättare att få bort jorden när jorden är lite blötare. Men jag, alltså jag orkar inte så här blöta. Jag vill inte kladda så mycket, så jag orkar typ inte blöta ner det och hålla på. Så. Anledningen till att man har så här perlit i, som jag haft här i den andra jorden, det är för att jorden ska bli lite luftigare. Nästa växt vi har här är en Calathea, och det är en sån här som är lite mer, alltså den växer mer typ utåt och sprider sig så här istället för liksom uppåt. Och det är faktiskt den enda Calathean jag har kvar.
Jag hade en jättestor typ så här rödgrön kan jag säga, som var skitfin. Tyvärr så dog den. Det är ändå tråkigt nu för den dog i förra lägenheten. Men det, alltså den var så himla känslig mot kyla så fort det blev vinter. Och det var ju så himla kallt i vår förra lägenhet. Så fort det blev vinter så typ tog den livet av sig. Och sen så hade en annan Calathea som också var grön. Som var hur stor och fin som helst. Den dog också tyvärr. Det var väldigt tråkigt. Calathea är ganska svåra. Jag hade ändå tur med dem jag hade. De överlevde ändå i några år. Och typ så här, de blommade. Och det är ganska ovanligt. Och liksom de mådde väldigt bra på sommaren. Men på vintern så ja. De tålde inte det överhuvudtaget. Men vi ska få söka få den här att överleva. Jag vill inte ha fler dödsfall. Och sen så har vi en till ampelilja. Den här har så här. Jorden är inte bra. Den här har behövt göra ett jordsbyte för länge sedan. Alltså så här ampeliljor tror jag. Jag är ganska säker på att om man typ så här, inte ens hade använt jord och bara läkarkulor så hade de ju säkert mått jättebra. Man behöver ju faktiskt inte plantera alla växter i jord. Den orkidén, nu har den dött för att vi glömde fylla på vatten i den. Men den har jag haft alltså bara stående i vatten. Så att rötterna har varit i vatten. Och att den inte alls är... i jord eller så här orkidéjord. Och den överlevde alltså flera år. Och det mådde väldigt bra där medan alla andra orkidéer jag har haft har liksom dött väldigt snabbt. Och så en växt som jag älskar som jag tycker är så fin som jag jättegärna hade velat ha, det är monstera. Men de är giftiga för katter tyvärr. Men om de inte hade varit det så hade jag haft det. För jag tycker verkligen de är så himla fina. Ännu en klar i en större kruka. De är så lite massa pränner på granngården som ni såg innan. Så jag tog faktiskt en sån här kattmynta. Det är ju ofarligt för katterna. Och så blir det ju även lite så här blommor på. Så jag tänkte det kan ju vara nice att ha här på balkongen. För här måste också vara liksom kattsäkert. Sen har jag redan luktat på den här. Den luktar lite men de känner ju det mer. Och som sagt perenn, så att den här kommer ju komma tillbaks år efter år. Så jag tänkte det var skönt att ha någonting sånt här ute som man liksom inte så här behöver bry sig om varenda år att det ska fixas med. Så jag har hämtat upp den här krukan från källaren. Vi har ju två till sådana här svarta som är lite större. Det här är den mindre av dem. Så jag tänker att det blir ganska bra till denna. Så här och sen så växer den ju till sig lite. Så vi börjar med... läkarkulorna. Och så ska vi ha i jord i denna. Jag har inte riktigt plats till den här stora jordsäcken heller. Så jag vill försöka använda upp en del av jorden så att jag mer kan vika ihop säcken sen. Så jag har liksom ändå gått med jord och fyllt upp den här med. Nästa år har jag ju tänkt att jag ska ha de andra krukorna här också. Och i dem tror jag att jag ska plantera typ några blommor, alltså så några blommor. Och som kanske är lite klättrande. Som kan klättra runt lite här på nätet och så. Jag tror det kan bli fint. Och kanske något annat. Man kan ju typ sätta ut palettblad också. Det funkar ju att ha på sommaren ute. Hjälper du till, Emma? Så.
så nöjd jag blev med alla mina växter. Och alla har fått vatten nu också. Så hoppas vi på att de växer till sig fint och mår bättre. Ni ska få se också hur det blev helt här ute. Jag satte den där. Jag kunde liksom inte så här komma på något bättre ställe. Jag tänker att de får stå där så länge. Men så här, nästa år så kan jag ju ta upp de andra två. Så kanske de kan stå där och så den framför. Eller om den står någon annanstans. Men så här blev det i alla fall. Den ser lite mesig ut just nu. Men jag tänker om den växer till sig så tar den över hela krukan liksom. Så det tror jag faktiskt blir bra. Igår så blekte jag Sebbes hår och färgade hans skägg. Och jag råkade färga mina naglar. Jag vet inte hur bra det syns, men det är typ så här brun färg på allting. Och det ser jätteäckligt ut. Och alltså så här, jag ska snart fixa naglarna. Alltså så här helt göra om dem. Typ nästa helg. Men alltså det här ser så jävla fint ut. Ser ut som jag har typ bajs på fingrarna. Så jag tänkte jag ska typ fila av. För att det är så här över. Det är så här det översta lagret som är förstört ju. Så jag filar av det. Och sen bara lägger topplack ovanpå. Så är de ju liksom bara så här naturligt. Typ rosa-aktiga. Så får jag ha det resten av tiden liksom. Innan jag fixar dem igen. Så ser det lite bättre ut. Som jag sa innan så har vi ju super mycket mat. Och igår så tillagade jag en del av det. Jag gjorde potatismos. Som för övrigt blev alltså svingod. Och sen så gjorde jag egen sås av så här spadet. Som var kvar av Sebbes kött. Och jag hade lite andra grejer. Dock är den jävligt tjock. Så jag ska spö ut den idag. Och värma upp den liksom. Och så här, ja. Göra det lite bättre. Så jag behöver ha i allt det här i. Ni ser det jättetjockt liksom. Allt det här ska i kastrullen i alla fall. Så ska jag blanda ut det med lite matlagningsgrädde. Bara så här ordentligt i mat. Jag hade i lite väl mycket mjöl. Så att det tjocknade verkligen rejält. Så sen har jag fläskfilé som han ska värma upp. Och jag ska ha veggoschnitzel till. Den här har jag från Umf. Den var god. Alltså så här, jag är lite trött på veggoschnitzel för det är typ så här det enda jag har ätit till. Alltså så här rätter där man typ har en köttbit till. Så har jag ätit veggoschnitzel i så här 100 år nu. Så jag börjar tröttna lite. Men alltså man kan ju göra en massa andra saker. Det är bara jag som oftast inte orkar. Så kör jag bara på det. Liksom så här, det är gott. Det är bara att det är lite tråkigt. Men jag kan tänka mig. Alltså om man ska göra typ någon wrap. Eller någon macka. Hade varit skitgott att steka de här. Och typ skära upp och ha. Alltså. Super. Duper mycket godare än att bara liksom äta den så här. Men typ som mackan jag åt innan idag. Sån här. Om man gör typ något sånt och typ skär upp den och har i typ istället för kyckling. Alltså. Det här såg inte jätteaptitligt ut. Men jag lovar det är skitgott. Särskilt potatismosen. Jag orkar inte göra sallad idag. Så det blir bara så här. Jag tror såsen är godare idag. Det smakar mer då. Ni fick ju vara med när jag plockade björnbär. Och på de björnbären gjorde jag ju en paj. Och den hann jag ju göra i förväg. Innan vi liksom hann ställa in den här middagen. Och det här. Så vi har ju en hel björnbärspaj som behöver ätas. Så jag har värmt en liten bit. Till efterrätt. Och till det här, självklart vaniljvisp. Alltså det är ju det godaste som finns.
Alltså jag hade kunnat sitta och äta det rakt ur den här burken. Så gott. Och den här pajen blev faktiskt jättegod. Jag gjorde typ, jag använde, alltså jag kommer inte riktigt ihåg. Jag typ så här höftade lite och sen så använde jag två olika recept. Så på själva björnbären. Vi ska bara smaka lite här. På själva björnbären så hade jag på majsena. Så att det mer ska binda ihop sig. Syltsocker. Och det var jättebra för att istället för att det typ så här ska smälta ut och bli vattnigt av bären så mer, är det mer kompakt och pajen håller liksom mer ihop sig. Och sen så hade jag på lite vaniljpulver. Och sen smulpajen var Camilla Hamids smulpaj, tror jag. Och den blev också jättegod, alltså själva smulpajsdelen. Annars så kan jag tycka det är lite svårt att lyckas med det ibland. Mm. Men denna blev faktiskt skitgod. Och sen såklart vaniljvispen till. Det är ju ett måste. Jag har flyttat över alla mina virkgrejer till den här lilla korgen. Så här är filten. Och sen här under ligger allt korn till filten. Och jag behöver virka på den här för att jag har nästan en hel vecka som jag inte har virkat på den. Och i morgon. Så det är slutet av månaden. Och då behöver jag spela in när jag virkar den sista på filten. Och sen så måste jag även hinna redigera den och lägga upp den. Ja. Så det är lite stress med filten just nu. Det är nästan 3 timmar senare. Det här tog sin lilla tid. Men ja, jag har virkat 6 rader, tror jag det blev. Och sen så har jag 3 rader kvar som jag ska virka på söndag. När jag ska spela in också, när jag virkar. Till min så här temperaturfilts video som jag gör varje månad. Jag tänkte egentligen att jag skulle spela in det imorgon. Men vi ska iväg imorgon för att vi ska hjälpa Madeleine att flytta. Så ja, vi ska vara där vid 12. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta. Så vi kommer vara iväg ett tag. Så jag kommer inte hinna göra det då. Så jag får göra det på söndag istället. Så än så länge har jag inte helt avslutat månaden här. Men det kommer komma. Och nästa är faktiskt nästa rad som kommer komma här. Det är faktiskt den gula färgen som är den mörkaste, eller mörkaste, den varmaste temperaturintervallen. Alltså vi har haft så fint väder i augusti. Och vad jag, jag är jättetrött. Och vad jag har kunnat se så ska liksom så här värmen hålla i sig länge i september också. Det känns som att så här årstiderna har helt skiftat. Skiftat. Punkt. Alltså så här det känns som att så här maj, juni, juli är typ så här vår och augusti, september är sommar. För det var typ samma sak förra året. Det var finare väder och varmare augusti, september. Och det verkar som det kommer vara så i år igen. Vilket känns lite konstigt också för om man tittar ut så har bladen på träden börjat gulna. Och det ligger fullt med gula och orangea blad på marken. Så det känns liksom höstigt på det sättet. Men det är jättevarmt om dagarna. Och det är flera så här buskar med blommor och sånt här som har slått ut och som blommar nu igen. Alltså det känns så himla konstigt. Alltså så här, att man kommer få vara med om att hela vårt klimat liksom totalt kommer förändras väldigt mycket. Det känns jättekonstigt att jag kommer behöva vara med om det under min livstid. Man är liksom så här van vid att då är det höst, då är det vår, då är det sommar, då är det vinter och vi har ungefär det här klimatet. Men alltså det kommer ändras så sjukt mycket. Det har redan ändrats sjukt mycket. Vi har ju jättemycket mer extremväder nu än för 10 år sedan liksom. Och det kommer att bli ännu större skillnad. Det känns lite läskigt. Och det känns som att nu bara vi så här ser de här små sakerna. Men att det kommer att bli jättemycket värre. Vad positivt. Alltså jag är så himla trött. Jag kom på det typ. Vid 3-tiden så kom jag på att fuck. Jag har inte tagit min medicin idag. Det har tagit väldigt lång tid för mig att ta tag i saker.
Alltså så här, jag orkar knappt gå upp i morse, alltså mycket värre än vanligt liksom. Och sen så var jag så himla seg med allting jag gjorde. Och jag ville inte åka och handla. Alltså så här, det tog väldigt lång tid för mig att bara så här, ta tag i exakt allting som jag har gjort idag. Alltså mycket svårare än vanliga fall. Och sen så kom jag på det då vid tre, bara fuck. För att jag kände mig också extremt trött. Så kom jag på det, fan, jag har inte tagit min medicin. Och det förklarar hur liksom allt. Varför jag har varit så jävla seg. Men jag har ändå fått gjort det jag skulle idag. Så det känns ju ändå bra att jag lyckades med det. Men jag är väldigt, väldigt trött nu. Det är liksom så här, jag hade typ kunnat låta huvudet lite så här på sidan. Så att jag somnat. Men jag ska lägga det här åt sidan. Så att jag kan fixa färdigt det på söndag. Ni har redan sett shortsen på den här, när ni ser den här vloggen. Jag har lite problem som jag håller för mig själv, som påverkar min vardag väldigt mycket. Och därför så har jag varit väldigt noga nu på senaste tiden att jag förfilmar mycket, för att jag har inte möjlighet att kunna lägga upp mitt jobb på det sättet som jag gjort innan. Så jag vill förfilma mycket och så här ha mycket redigerat. För att i perioder så kan jag inte göra det. Och då vill jag liksom inte att det bara så här ska bli ett uppbrott här på kanalen. Att det inte kommer upp någonting och att ni inte får något material. Utan jag vill att det ska komma. Sen kanske det kommer komma situationer där det blir så. För jag kan liksom inte styra över den här situationen själv. Men jag försöker i alla fall göra det till det bästa som det går. Jag försöker liksom vara proaktiv och försöka göra det så lätt som möjligt för mig själv och ha bra framförhållning. Det går inte att lösa alla situationer, men jag försöker i alla fall. Därför kanske ni får vloggar som känns som att det är inspelat för ett ganska bra tag sedan, men jag måste göra så, för att annars kan jag liksom inte få ihop det. Och jag hoppas verkligen att min situation kommer ändra sig och bli bättre. Ja, för att jag är väldigt trött på det här nu. Jag kommer se dig springande. Så har du varit ute? Ja. Nu börjar det bli lite mörkt här. Siri passar på att njuta av sista tiden här ute innan vi stänger för dagen. Jag tänkte bara säga hej då till er innan det blir beckmört. Tack så mycket för att ni kollade på vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi nästa. Hej då.